Han friar ytan nu. Spelar fram sen till en utav mittfältarna. Det är Altonen. Och så spelar uppnätten bakåt och det är 1-0 i det här laget. Altonen spelar fram bollen. Och det är möjligen Patrik Nilsson som gör målet för hemmalaget Bollnäs, alltså efter så mycket som 6 minuter exakt. Och en synnerligen potentiell målchans alltså, denna hörna säkerligen. Patrik Nilsson beredd för hemmalaget, nummer 19. Där laddar han kanon och skjuter där. Och det är mål, va? Ja, det är mål. Det är 2-0. Patrik Nilsson igen. Vilken målskytt. Så nyper till på hörnan. Det är Nilsson igen. Här kommer Nilsson skott. Mål! Mål, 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 mål. 3-0. Mål, mål, mål. 3-0. Hörnan lägger hörnan på vänster alltså. Vilka är framför mål. Skott kommer. Täcks och stöttar i mål. Och det är 3-1. Var det Andreas Joakim Johansson, jag vet inte, 68 kanske, som tog till bollen i mål. Vi får återkomma till det. Alltså 3-1 direkt i starten. Ska vi se vem ska stå på hörnan då för Vänersborg. Skottet kommer den rakt i muren. Returen stöttar i mål. Och det är så mycket som 3-2 plötsligt. Vi har två hörnmål i andra halvlekens upptakt, alltså efter 6,5 minuter av den andra halvleken. Och det är 3-2 alltså. Bollen letar sig i nätmaskerna igen.